Okej, Agnes och Tuva ska visa sina magiska krafter. Inte jag. De ska försöka få en helikopter att lyfta med hjälp av tankekraft. Är du redo? Ja. Okej, prova. Åh! Den flyger i bild. Vart är den? Bra, Agnes. Snyggt. Kan du landa den också nu då? Landa. Ah, inte på mig. Ja, det är fantastiskt.